Tänk så ena köttbullar. Mamma mia! Mamma mia! Sometimes your puppy moves by line, itching pain. If you hit a wall while flying, you'll bounce back. Okay. You mean like this? Du skulle få en squishy-baller? Ja, dat komt goed, ja. Ah. Oh, squisje. Go get him! Go get him! Go! Uh-oh. You hear that? I hear it, but I don't see it. Don't see it. Because it's a ghost! Ooh, other horses. Mamma mia! Oh no! Oh, the ghosts are batting. They are batting. They are batting everywhere. Ah! Ghost. I will get the ghost! Do not bat in my water. Oh, vi svinger. Nej, jag ska ha pengar. Jeg spør. Jeg har ikke et elixir eller hva fyrt av å spille det. Everything is wrong. Allt blir väck. Nej, vi kan ikke lese kjelting. Jeg lister så ofte, jeg kan ikke lese noe. Eller må til å lese. Your body slide attack. Oh. Well, sliding, better, better. Oh, okay, cool, what? Psst, those are super shy. Look at them in the eyes. In the way. You're back. It's no use trying to hit them when they're fading away. Instead, sneak up behind them and punch! Oh, good advice, son. Now let's go murder some boots. Hey! Ghosts! Oh. Ghost, you stupid! Ah, detta kommer till möjlig igen. Holy ghost. That's what you get. Gosh, good. Alright, let's go. Oh. No, then we count 10 out of 10. Oh, what's this? Oh, Oh, what? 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 What's going on? Yeah, I can so very everything is a little bit up. Holy. Ett cover! Shit, vad fan det är så lustigt. Wow! Wow! Stand after me. För långt väck. Kanske. Vi kan vara släkt väck framme. Ska jag punch i skärmen? Ja, törsta är... Ja, men det känns... Wow! I was late last night. Cover. Gud, ja. Holy shit. Jag tror att jag hade en kassa. Oh! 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 Mayday! Mayday! Här kom Raspa. Overlord! Trick or treat! Ja, har du snart sagt bakom? Ja, okej. Oh, hello. Ska man dansa? Ah! Jag ska dansa. Det är inte mig. Ska man dansa? Ah! Du ska läsa rätt med. Get out of here! Question room. Let's split up, gang! Ja, vi sitter jag kollar annan. Ja, jag med. Först in där. Ja. Jag går med det. Den här har en pension. Ja, och en Uh-oh. Axlar vid. Ah! crazy. Axlar vid!
My worst nightmare! Ah! Oh no! Ah! Det är sådana glivande ting jag spurade. Ghosts, don't die! You get out of here! No. Vad ska vi komma med? Så här vill jag Nej, söka men rätt. vi manklar. Woho! Det är nära att inte alla ställena här står. Yeah. Oj. Okej. It is no problem. Men alltså du vet inte om att förspelar. Okej, vad ska jag ta? Får jag känna? No. But I just entered. No. This way. Ja. Halvtid smudge där också. Yeah. Okay. Let me do. Yeah. Go, don't die! You get out of here. You get out of here alive. What? Oh, hello, Ghosty. Ghost Arena. Ska jag köpa tack för jag för? Yeah, go over to the smudge. Men det står inte just där. Så. Ren. Ah! Oh shit! Det var... Han vill krascha spelet. Nej. Hej. Är det här? Är det detta nytt eller? Ja, här ju. Nej. Ses. Men? Sankt school. Uh. Whoa! What's going on? Okay, fuck you! Catch you! Oh, take my hand! No! I have to let go because see they did on it. Let go. Don't let go. Oh, it's awkward Titanic reference. Good suck. Ah! Alright, kom. Stop show! Så läs. Never again. Never again. Han har faktiskt gå igen i starten i rummet. Resten är ju för glad. Ja! Ja, det var jag faktiskt inte. Ja! Halvtid. Nej, där är det! Get out! Get out! Get out before it's too late! Okay. Alright, kan... Oh no! Vänta, jag hade... Är du inne? Oh shit. I have to go back. Well, I guess it was too late. Alright, go. Try that out. Ah! Oh, I think Max will flow it through. Come on. Okay, so let's go. Oh no. Oh yeah, this will no, build. that's bad. Oh no! From the frying pan into the fire. Ah! Alright, go. Mamma mia! No, rassar mig. Kom, rädd bara runt. No, Skyröver! Shit! No! No! Ja, här. Ja. Ja, kom. Är du redan alla är ute? Ja! Jag heter Tony. Här var det. Okej. Ja, nu vill jag inte sticka man klar. Ja, kör. Okej, klar? Hopp! Lägg det så. Aj! Ja, kom ut. Här är den. Nej, jag skjuter. Nej. Det där är en liten scooter. Nej. Nej. Åh, ett koppar. Nej.
Nej, jag hade inte. Ah! Yes! Let's go! Gotcha, sucker! Ooh! Ooh. The Tower of Terror, the big Ha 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 ha. and ha. cool nicknames. Hang on. We have to go. We need to go. Holy smokes. Mamma mia! The big pool. Ah, big ball, big ball. Ungefär här spelar big pool. Big Nice. Det hade... Big. Big Let's go. Which clear camera is big as well. Big booty bitches. Big. Come on, Red. Oh, well, hello there, mister. Ah, big boo. Yeah. How about a nice chap? Oh shit. We don't have time to discuss Oh, no. our Oh, Lord no. and Savior. Big Yeah. boo. Lord and Savior. Ah. Oh. What? Oh, Gustav var ner. Gabbar hans har weakness. Alltså vi kunde gått switcha. Alltså. Jo, han gör sig kända en bria. Jag tog chat så. Woo! Så, vi har bättre. Yeah.